Ja, Eva. Hon ville nödvändigt ha en fjol. Karlorsa, har du sett spelvingarna mina? Fjolhänderna. Och Karlorsa, han skaffade fjol i skälet. Ja, men ska du inte giva fjol åt Eva? Ja, men krediten har du ju. Och ni kan spela idag. Om endast det hade varit något annat. Vad som helst annat. Jag mor menade om det inte hade varit musiken. Allting kan man neka ifrån sig, men icke musiken. Och så det var ju liksom tvunget. Och Eva, hon hade verkligen fjolhänder. Ja, vår herre, vad hon spelade. Jag minns inte vad bitar hon drog. Inte ens att jag minns hur det lät. Nej, jag har aldrig haft anlagen för musiken. Men vi var så mållösa och flata, mor och jag, Karlof. Ja, men lära sig fjol behövde hon inte. Nej, men sen födseln var allting klart för henne. Och till och med att du, vår herre, hade gjort gropen mellan tissarna. Ja, men som en lagom fotapall åt fjolkroppen. Men jag minns lärkans sång.